Hej, jag heter Stina och jag är 29 år gammal. Jag har, som kanske de flesta andra som snart ska fylla 30, en rejäl livskris. Vad vill jag göra med mitt liv? Vad ska jag jobba med? Var vill jag bo? Ja, det är så himla mycket som jag inte vet. Men det jag vet är att jag är inne på att läsa en yrkeshögskoleutbildning på IHM Business School. Men hur går jag tillväga då? Vad ska jag välja? Hur gör jag för att ansöka? Hur är det att plugga på IHM? De närmaste 5 veckorna så kommer jag träffa lite människor som kan svara på de här frågorna åt mig. Så det här är liksom min resa mot IHM och du är medbjuden. Så nu kör vi helt enkelt. Okej, nu har jag kollat runt bland alla olika yrkeshögskoleutbildningar på IHM och jag har bestämt mig för 2 som jag ska söka, som jag är inne på. Så nu är det dags för ansökan, men jag vet inte hur man gör. Och det hade varit jättebra om någon kunde hjälpa mig att svara på alla frågor som jag har. Som tur är så ska jag få prata med Anna Weinsjö som är chef för antagning på IHM. Och jag tror att hon kan göra mig lite klokare. Så jag ringer upp henne helt enkelt. Hej Anna! Hej! Hej! Gud vad härligt att du vill prata med mig. Och svara på lite frågor som jag har om ansökningsprocessen för IHM på IHM. Vem är du och vad jobbar du med? Jag jobbar på IHM yrkeshögskola. Jag har gjort det 4,5 år och jag är chef för antagningen till alla våra yrkeshögskoleutbildningar. Men då är du ju, det är ju dig jag ska prata med om det här helt enkelt. Jag har bestämt mig för att jag vill söka 2 utbildningar som jag tycker verkar superspännande. Det är konceptutvecklare, event och besöksnäring. Det är en riktigt tung vrickare alltså. Konceptutvecklare, event och besöksnäring samt e-commerce logistiker tänkte jag försöka ge mig på. Var börjar jag om jag vill söka till de här utbildningarna? Du börjar med att gå in på ion.se och letar upp utbildningssidan. Där hittar du en länk där du kan trycka på att ansöka. Du kommer då slussas vidare till yhantagning.se. Efter att du har registrerat dig på den sidan så kommer du få ett val över vilka utbildningar du är intresserad av. Så kan du välja båda de 2 utbildningarna på en gång. Och vad behöver jag lämna in? Vad behöver ni ha av mig? Vi behöver ett betyg från gymnasiet, en gymnasieexamen. Okej. Det ska jag nog kunna försöka rota fram någonstans. Och vad innebär en examen? Är det att man har fått godkänt i ett visst antal ämnen liksom? Precis, det är lite olika. Det heter lite olika beroende på när du har läst. Men det är sånt som vi kan översätta och hitta motsvarande på. Så, vare sig du har sifferbetyg eller om du har skalan A till F eller allt däremellan. IG, VG, MVG. Precis. Yes. Ja, men vad skönt. Det känns bra att höra. Jag har ju också jobbat i några år. Hur skulle det kunna påverka min möjlighet att komma in? Ja, om det är så att du saknar ett eller flera betyg för att bli behörig, då kan du ansöka om reell kompetens. Då tittar vi på hela din samlade erfarenhet, till exempel din arbetslivserfarenhet. Du kanske har någonting där som kan motsvara ett saknat gymnasiebetyg. Okej. Men det här gäller alltså då bara om jag saknar något. Det är inte att jag behöver... Att det blir extra bra om jag skickar in allt jag har, liksom, även om jag redan har ett gymnasiebetyg. Nej, utan det är bara ett annat sätt att bli behörig på. Tänk på det som att det kompletterar ditt gymnasiebetyg. Ja. Ja, men vad bra. Sen så tänker jag på, det gäller inte just mig, men ja, vi lever ju i en väldigt global värld där man kanske pluggar på andra ställen än i Sverige. Kanske har utländska gymnasiebetyg eller andra betyg. Hur kan man söka med dem? Absolut, det kan du göra. Antingen om du har en översättning från UHR, då ser vi gärna att du skickar in den. Har du inte det så skicka in ditt originalbetyg. Och är det någonting vi saknar eller inte förstår så hör vi av oss till dig. Tänk på att du alltid måste uppfylla kraven i svenska, matte och engelska. Okej.
Bra att veta. Jag ska föra den här informationen vidare till någon som kanske var cool och pluggade utomlands, vad vet jag. Men sen så tänker jag ju på då att jag antar att det är ganska många fler som söker än vad som faktiskt kommer in sen. Hur gör ni för att välja vilka som kommer in om alla ändå har behörighet? Jo, vi gör ett urval genom att dels så får man göra ett test på distans. Du får göra inte i våra lokaler utan du kan göra det hemma. Det testet håller vi på att ta fram innehållet till nu. Men från mitten av mars ungefär så kommer du kunna anmäla dig. Och sen så kommer testen genomföras under april och maj. Okej, och det vill man göra helt enkelt här. Absolut, till våra mest populära utbildningar så måste du göra testet för att få en chans. Okej. Utöver testet så kan du också få poäng för dina betyg i kurserna svenska 1, engelska 5 eller matematik 1. Eller motsvarande om du har läst gymnasiet under en annan tid. Men hur många, bara av ren nyfikenhet, hur många ansökningar får ni in till IHM på en ansökningsomgång? Förra året fick vi in över 10 000 ansökningar till ungefär 1 000 platser. Så att, gör urvalstestet. Ja. Det ska jag göra. Absolut. Gud, vilken konkurrens. Nu blir jag lite skrämd men också taggad på det här. Tänk på att du har ingen chans att komma in om du inte söker. Kloka ord. Men om det nu skulle vara så att jag har sån tur att jag kommer in på båda de här utbildningarna som jag har sökt. För jag vill ju gå någon av dem men jag kommer söka två. Hur gör jag om jag kommer in på båda utbildningarna? Ja, det är ju så att du blir ju inte struken om du kommer in på den ena utbildningen som man blir på universitetet. Du kan alltså bli antagen till flera utbildningar samtidigt. Men då önskar vi att du bestämmer dig så fort som möjligt så att någon annan kan få din plats. Ja, men så det är klart. Då kommer in någon, kanske någon på en reservlista eller så. Exakt. Och du kan följa, skulle du bli reserv så kan du följa ditt reservnummer på din ansökan på yantagning.se. Ah, så det är inte helt kört om man bara blir reserv? Nej, utan vi antar reserver i 3 veckor efter att utbildningen har startat. Och det rör på sig ganska mycket i listorna. Ja, ah, men då så. Vad skönt. Nu har jag haft sån himla tur att jag har fått prata med dig och ställa alla mina frågor. Men om man inte är jag och har den här lyxen, hur gör man då för att få svar på eventuella frågor? Jag har riktigt bra medarbetare i min grupp som kan svara på den här typen av frågor via mail, telefon eller chatt. Så det kan du hitta på ian.se. Gott. Men då tror jag att jag ska gå in dit direkt och söka. För nu vet jag hur man gör. Har du något annat tips till sökande? Ja, men sök tidigt för då har du längre tid på dig att komplettera om det är någonting som saknas. Och speciellt om du är osäker på om du har fullständig behörighet. Ja, men jag ser jättemycket fram emot det här och jag hoppas verkligen att jag kommer in. Tack så jättemycket Anna för att du ville prata med mig. Det var superhärligt. Tusen tack igen. Ha det bra. Tack. Hej då. Hej då.